Dag 277. Idag fick jag till slut en uppdatering från de hårda striderna i skogen vid Kosemivka. Jag har tidigare berättat om hur Kosemivka-området är ett av områdena med de hårdaste striderna. Ryssarna förlorade de höglända områdena och hade mycket stora svårigheter att behålla sina ställningar. Trots detta och lokala taktiska fördelar kunde inte ukrainarna kapitalisera på detta. De kunde helt enkelt inte besegra ryssarna i skogen. Situationen blev kritisk samtidigt som ryssarna förflyttade stora styrkor från Cherson till Luhansk och det förväntades att ryssarna skulle förstärka Kosemivka för att stoppa ukrainarna. Det föranledde att ukrainarna var nödgade att stoppa ryssarna innan chansen att vinna helt gick om intet. Efter att ha undersökt skogen med drönare och bombat ryska positioner kunde ukrainarna återuppta sina markattacker och de senaste rapporterna indikerar framgångar. Enligt källor, även ryska, till exempel militarymaps.info, framstår skogen inte längre stå under rysk kontroll utan anges som omstridd. Det verkar som att ukrainarna har lite till att göra för att helt befria skogen då ryssarna fortsatt utföra attacker från Kosemivka. Att ukrainarna inte kunnat göra nytta av skogen beror på att ryssarna har minerat den och det fanns dessutom tidigare mycket minor innan ryssarna lämnade området, vilket gör markaktioner mycket svåra. Dessutom attackerar ryssarna Novoselivske då det skulle innebära stora problem för dem i Kosemivka om ukrainarna skulle komma åt att kontrollera både skogen och Novoselivske. Studerar man topografin kan man se att Novoselivske och skogen är de högsta punkterna i området kring Kosemivka. Och så länge ryssarna kontrollerade skogen kunde de göra motattacker mot ukrainarnas attacker från Novoselivske. Därför, efter förlusten av skogen, är ryssarna desperata behov av att återta Novoselivske. Det är därför ryssarna de senaste 5 dagarna dagligen attackerat Novoselivske med allt de har kunnat frambringa. Deras första försök har troligen varit framgångsrika och det verkar som att Ukraina har varit tvungna att retirera något eftersom ryssarna även inlett en stödattack från Kolomyshyska mot Stelmakhiva. Novoselivske förses i huvudsak från Stelmakhivka. Så dessa attacker verkar endast vettiga om ryssarna såg att ukrainarna fått problem med tillgången på material och tvingas bort. Oturligt nog för ryssarna har ukrainarna efter ett par dagar återtagit initiativet och vänt utvecklingen. Redan idag har ryska försvarsdepartementet rapporterat att ryssarna i Kolomyshyka är under attack. Andra källor rapporterar att ukrainarna attackerat Kosemivka flera gånger, men inte allt för ofta, vilket är förståeligt under nuvarande omständigheter med hällande regn som transformerat Kosemivka-området till en lerpöl. Kosemivka ligger lågland, vilket föranleder att vattnet till slut letar sig dit och gör området blött mycket längre. Det är inte lika tydligt i skogen som är mer höglänt. Oavsett vilket anger nu väderleksprognoserna sjunkande temperaturer och bildande av tjäl i hela Ukraina, vilket troligen kommer intensifiera striderna och truppernas rörlighet på bägge sidor. När det gäller nya stridsområden kommer nästa utmaning om Ukraina tar sig över skogen bli att ta sig in i Kolomyshyka. Som du ser sträcker sig samhället ut i många riktningar och har många gröna områden vilket försvårar att ha kontrollen. Ryssarna har därmed många olika möjligheter att etablera ett försvar, men den goda nyheten är att när väl ukrainarna tar sig igenom försvarslinjen vid Kosemivka och Kolomyshyka kommer det försätta den ryska positionen i en prekär situation och det öppnar vägen till Svatove.